Välkommen till ett nytt avsnitt denna fredag. Och innan jag fortsätter så är det en liten grej jag vill prata om eller tala om här. För er som följer mig på TikTok, Instagram och även på YouTube, slår upp ett litet klipp där min polisgranne skällde ut mig rejält förra sommaren. Jag tänkte att det var kanske lite en kul grej och dela upp och visa när han skäller ut mig. Helt oprovocerat, bokstavligen skäller ut mig. Men det finns tydligen så jävla många hatare där ute, så att fan. De som är helt oinsatta trodde att jag varvade där i början bara för att provocera honom. Men det var det ju inte alls. Jag hade ju kommit, jag hade ju sakta ner för kurvan där. Och sen ville jag ju sakta och försiktigt komma upp lite i fart för att hojen ska driva framåt. Och ni vet, kopplingen börjar inte driva förrän 9000 varv ungefär. Och jag vill ju inte köra halvgas, för han kliver så jävla lätt in i effektbandet. Han hade ju då stuckit iväg som inte helvete. Så jag duttar ju på gas för att kopplingen lite lätt och fint ska greppa för att få hojen att köra framåt. Men 80% av alla trodde att jag gjorde det för att hetsa honom. Så det var lite bakslag med den här videon, för folk började hata på mig, säga att jag beter mig omoget, att jag är en jävla moppepojke som... herregud, vad folk verkligen kan hata på internet. Och det var ju många oinsatta som inte vet hur skotrar fungerar. Och ni som vet hur skoter fungerar, ni förstår att det är svårt att köra lugnt och fint med en hoj som är så pass högvarvig. Så att istället för att svara på samma fråga, alltså jag vet inte hur många jag svarade på det, så jag duttar bara på gasen för att åka hojen framåt, inte för att hetsa. Folk trodde ju inte på mig. Så att jag tog bort skiten istället, för att jag orkar inte med allt tjafs. Fan, ska jag finna så mycket hat. Men det hände ju som sagt förra sommaren, när jag höll på att köra RT95 och höll på att justera variatorn och sånt där. Så att det blir att jag justerar här, jag åker iväg, gasar lite, sen kör jag tillbaks lite och justerar lite. Så blir det fram och tillbaks. Och jag gör inte sådär varje dag. Det är typ så här, som jag skrev, max 3 gånger om året, för hojen låter så pass mycket. Och jag hade förstått han om jag hade gjort sådär varje dag. Bara gasar och låter år ut och år in. Men 3 gånger om året, det får fan tåla, tycker jag. Alltså en verklig boxare kommer och skäller ut mig med råge. Och jag var ju helt chockad av att han kom sådär och verkligen skällde ut mig. Men det är historia nu. Men han är en liten anledning till varför jag inte provkör Tofast Aeroxen så jävla mycket nu. Så Tofast Aeroxen låter sjukt mycket mer än man gjorde med RT95. Dels att jag har mitt avstämda rör och den har ju mer effekt. Så att jag blir lite nojig att köra den för att han ska hoppa fram igen och skälla ut mig med råge. Jag känner mig som en liten 10-åring som varit utskälld av någon jävla gubbe. Ja, skitsamma. Fortsättning till det här nu, så ignorerar vi den där gubbjäveln. Vad ska jag göra nu på det här? Ja, jag vet inte riktigt. Jag har börjat jobba 2 skift nu på jobbet. Så att varannan vecka jobbar jag kväll, vilket gör att det blir lite svårt att skruva på kvällarna. Visst, jag kan gå upp tidigt på morgnarna och gå ut i garaget. Men jag behöver ju sova också för att orka jobba till 12 på kvällen. Så att det blir lite svårt för mig varannan vecka att få ihop ett fullständigt avsnitt. Så vi får se hur mycket jag hinner göra nu. Klockan är nu 12:30. Jag ska åka till jobbet om 1,5 timme. Jag gick upp för en timme sen, så här som jag går och lägger mig kanske vid 3. Så slut snackat. Vi kör igång, får vi se hur mycket jag hinner. Fråga om jag ska försöka fixa det här nu.
För de här hålen, ja, de är till för en måtta. Jag tror till och med det. Här är en måtta skruv. Ja, det går ner perfekt. Och det är M6-gänga i EKF-blocken. Så att det är ju, ja. Alltså egentligen är det ju skitsamma, men jag stör mig på det. Så jag hade just köpt lite mindre aluminiumstång som jag tänkte jag ska försöka pressa i där. Men jag borrar hål först. Vi får se hur tunt det blir. Kanske inte funkar något bra alls. Jag kanske får skit i den idén. Men vi får se. Ja, gängorna är 5,78. Så att om vi borrar med 6 mm borr i den här. Och så sen svarvar ner till rätt diameter i pinbultshålen. Ska se vad det är då. Ja, 8,48. Ska vi försöka göra den här liknande. Sen tänkte jag att jag tar lite lagerlåsning och limma fast den där i så att de inte rör på sig. Vi får se hur det går. Det kanske inte går alls, men vi ger ett försök i alla fall. Jag har inte längre borr, men det har jag inte. Man får ta det man har väl. Jag
Fråga om man ska ta ner den här diameter först nu då. Kanske bäst. Då ska jag ner till 8,48. Nu är 9,98. Ja, så där långt utstick var inget bra. Men vad kan man förvänta sig? Mjuk aluminium. Försör lite mindre utstick. Kanske blir bra i alla fall att det är lite konat. Nu går ju lätt insa, sen går han lite tyngre och tyngre. Och det är typ en centimeter kvar och få i det sista. Så att kanske blir bra i alla fall, för då får jag lätt i den. Där vi kan limma och pressa lite. Och det här är första, jag är inte klar med den än, för jag måste ju ta hål på andra sidan också så att det blir hål rakt igenom. Men pinbulten går i det i alla fall. Det som är huvudsakligen. Så att nu ska jag borra hål på andra sidan. Förhoppningsvis går det rakt igenom. Annars har jag problem och ska skaffa längre borr. Och sen måste jag göra tre till. Då var en klar. Perfekt. Vad säger man? Spel för pinbulten där i. Och det är precis så att den här
ja, inte går i, så pressa in lite lätt så blir den faktiskt perfekt. Men jag behöver ju tre till, så jag fixar det nu. Så där, fyra stycken färdiga att pressas i här, så att nu gör vi det. Där sitter alla fyra i. Där kanske lite för hög, men jag tror inte toppen går så långt ner. Ja, ah, den var lös fortfarande. Sådär då. Men det var allt det här förra avsnittet. Jag hinner inte så mycket mer. Klockan är nu 42 på natten. För att jag ska hinna redigera ihop det här så har jag gått ut nu efter jobbet när jag kom hem. Så att... det här avsnittet är också betalt samarbete med mopedrenovering.se. Och ja, vi ses nästa fredag.